just see the word. Hold on, hold on. Men du kan stänga av det sen. Recording has been started. Kolla om den nya ligger på det. Kolla om den nya ligger på det. Jävlar vad svettig den här är. Kristoffer sitter svettat igen. Åh! This is it. Därför mitt hår åker framåt annars. Nej, men alltså, det är ju... Det skymmer ju min syn. Ja. Hur många viewers har du? Vart är alla andra 90? That's cold.
bakgrundsbild av det. Så var det liksom, vi står på alla fyra liksom, så tittar bort och ser bara han satt och kärde och skickade och kärva i ansiktet. Ja. Men, vad ska jag ta? Men jag får väl allt för sig. Eller, jo, jo det får du, för jag har tänkt att Sara har fått en sån bild. Ja, precis. Det är annars att det är min lätt. Bakgrundsbild är det. Japaner som är skinnpackade och försöker packa. Jag försöker prata koreaner, det är helt annat. Kazakstanska. Det är så väl stämningen här. Stämningen är ju fast mindre typ hard containers och mindre det är ganska enformigt där egentligen, för det, du jagas av onda svarta demoner som försöker... Nej! Jag missade. Men vad händer med Ustream egentligen? Spelar du in ens? Nej! Pinsamt för alla tittare. Ja, jag lockar.
Sätt dig nu. Hur sätter man sig på det här? Nej, fan! Dumt öppna. Ringmålar. Om två, ja. Thank you.
finns ju ingen som får vara där. Så du måste blunda.
Det är det som är inte det är för det jävlar vad grej nu. Någon som springer ner på kanten av det förslaget, så att jag bara ser det.
Nu var det så. Ja, vi ska göra det. Komma runt 25 minuter så här. Åh, nej! Nej! Det är så sagt, jag överlevde ju. Klart han gjorde det. Hur ser det ut?
fångar inget mer. Nej! Vill du ha henne? Världens fest. Hur många minuter jag svämmar på att göra det här? Världens fest. Grejen är att de där stenarna eliminerar spökena. Och det vet man inte ifall man inte kommer på det själv typ. Man brukar ju typ döda spökena. Ja. Jag tror att det är någon som kommer med frågan. Om jag kommer ut. Så att han kommer att se till det här inne. Hur kan du inte få
Elias, du har ingen aning om vad som händer med den här ruta. Nej, exakt. Saving liksom. Det var gött. Det kör. Jävlar vilken energi jag fick. Ser du vad han springer? Han fick energi av den. Jag är muslim. Jag är lite osäker på när de kommer så här, så det är lite... Oh crap. Men inte nu, nu är det illa och börjar åka. Det är som när alla dess vill gå och käka pizza med oss för att supa sin flash. Jag vill in här. Alla går förbi där. Vi har pausen där. Nej! Helvete! Vi kan lösa den med de kunskaperna vi kan. Så sannolikt. Har du löst den? Vad sa du? Har du löst den? Jag kommer dit nu. Jag förstod lösen. Jag kände det. Jävlar vad han slår. Men vi tänker diskret. Det är stort för mig. Vi är ju inne. Man måste ju skriva upp den här. Och jag är här också. Okej, nu har vi pratat. Vadå? Thank you.
Sundberg, du hade G tyska på ett sätt, va? Ja. Du hade typ han där aldrig gjort en G. Vänta nu. Vänta nu. Syl. Syl. Det är lugnt, Joakim. Hon gillar inte det ändå. Whoops! Ah, bitch! Jag har referenser. Säg att det kommer en till. Nu börjar de bli desperata, alltså. Jävlar, de börjar bli aggressiva. De står i vägen! Det passar det här, det kan vara bra. Kan du förlora dem om du... Ja. Förlåt, du tycker ni är ditt sak då? Ja. Den jävla. Så slår de iväg mig ifall jag är pist. Så då tycker jag upp här mot väggen. Låt Jordan vara hur det går. Bitch. Du tar en O2, Jonas. Nej! Kom igen. Nu är det epic moment här.
Nej, men... Han spelar det... Hur som vill ha? Just det. Du spelar mitt tyska Pokémon Go. Jag vet inte hur man gör... Vad spelar det för roll? Du kan ju spela det i vilket fall. Oj. Fan, jag vill... Nej, för helvete. Kom igen nu då! Vad fan ska jag ho då? Jag då gick ju tillbaks. Så säger du ju inte första. Och så slår du med starten och bara till sin tid.
ström. Ja, det är den himla hela stället. Yeah.
I
Den såg jag. Good.
Jag älskar att bara ta liksom, direkt till början så direkt snö. Ja, här är det med. Jag skickar upp. Yeah.
Jag kan ju bara göra det, men det riskerar att jag ska göra det. Och låta allt det här. Ska jag gå på den här sidan?
det var ju många år sedan. Ja. Och så har jag spelat lite grann nu för att komma. Ja. Men jag har inte spelat så långt jag har spelat. Ja. Det är rätt om du inte kör ibland. Ja. Så alltså, vi ser jävla skrämliga så här. Så nu ser vi om vi klarar målet. Så det är inte okej att ramla ner det.
Thank you.
smällar och... Helvete! Ja, men jag försöker verkligen. Ja. As you see, this is pretty crap. Nej, vad fan. Ja, liksom, det var inga som alls spårigt förut. Det gjorde mig förvånad. Ja. Inget håll med alls. Gud, måste bra komma. Kan man typ... Yes! Hur går det för dig, Nätting? Jo, förutom det lilla misstag vi gjorde nu så... Jag behöver veta vart du ska nu. Någonstans. Så att du kan kolla lite kostar. Joey. Va? Vart ska jag någonstans? Ja, här ska jag. Här. Vilken våning? Första eller andra? Igen, det finns två fönster. Fast det är stängt där uppe så det är nog, måste ju vara det. Så det är svårt för mig alltså. För jag måste ju bort från att vara i skolan.
Jag släppte den på henne så. Jag är här ju. Johan, jag behöver hjälp. Går han, åker han ner eller går han upp stegen? Går han upp på stegen eller? Efter hon har gått igenom den här stenen. Springer han ner på stegen eller hoppar han upp över? Vad gör han? Nej, nej, jag är helt svårt. Ja, händer sen. Det är ju stenbetong. Vad fan är jag nu? Det här är ju. Det är snöra. Men det kunde jag uppnå nu va? Kunde jag? Över först. Thank you.
vad gör den efter nu då? Då ska vi se. Johan, jag är här nu. Nu då? Upp eller? Där borta, men jag grejen är att putta ner den för jag tror jag ska gå hit. Jag får gå till mig. Lådan var långt bort till höger här. Fortfarande är det en del av den. Vi har snart en lightsaber, by the way. Ja, givetvis. Nej, åkte jag upp mig sen? Men det är en skabbort. Jag ska jag bort det. Isen är uppe. Och jag tror att hoppa ner på fjärden. Jag är nere. Isen är uppe. Hoppa ner på fjärden. Ja, jag kollar bara runt igen nu. Här ska jag vara med Jordan sen. Jag glömmer på det. Det är lite pussel där nu. Dock väldigt enkelt att filma igen. De är bara så förbannade på att det dyker upp. Det är inte som det sällan liksom. Wow. Antoine, vad skulle jag med lådan? Rulla på.
känner vi lär ju känna varandra där. Jag undrar fortfarande vad jag skulle med låna sig. Men jag ska spara mig. Men vi ska inte uppdatera den där snart. Jag vill snart spela 3 timmar, eller? Det är så jävla coolt med alla effekter. Lago. Jag har 2 vägar att gå. Det skulle vara kul att veta vilken av dem han väljer. Någonting till vattenfallet alltså här. För där kan man också ha. Är det att de kan gå bort? Ja just det, nu ska jag klättra den rör jag. I det här momentet. Okej. Ja, fortsätter att klättra över rören. Jag är så död med den där. Ja. Det är väl 3 stycken. Det är mycket action. Åh, öppnar jag den nu? Så sjukt tydligt ser det sig när man löser ihop. Okej, vem är den? Han fortsätter på rören i alla fall. Ja, fortsätter på rören.
Han är bara utomhus här. Det... Nej, han fortsätter. Jag tror att han ska se. Är han switchen då? Nej, han fortsätter ut. Vi ser hur han... Kan du styra kameran lite så att du ser liksom, tillbaka? Du har den där switchen. Ja, det är nog så att han vill göra det. Det verkar som att gå hela vägen bort. Lame. Vad då för? Det är en bra spot så kommer vi. Röret slutar där. Ja, det verkar som att man låg innan spaken på båda bilen. Men vad? Ja, gör det. We're going to restart the... streaming and recording of this marathon, so please be patient for a minute or two.